Idag har vi den 8 december. Vi ska fortsätta vår läsning med olika stycken ur julevangeliet och reflektioner skrivna av personalen i Tegs församling. Eftersom det inte fanns plats för dem inne i härberget. Vi vet att på grund av kejsarens beordrade skattskrivning så myllrade Betlehem av människor som vanligtvis inte bodde där. Precis som Josef och Maria var de där enbart för att de var tvungna att skattskriva sig. Anledningen till varför Maria och Josef kom fram så pass sent att alla härbergen redan var fulla, det vet vi inte. Att det skulle bli mycket folk i Betlehem som skulle komma att behöva någonstans att bo över natten, det förstod de nog. Men att resa ridandes i flera dagar som höggravid måste ha varit mycket slitsamt. Kanske var det därför deras resa tog lite längre tid. Hur som helst så var det redan fullt överallt när de kom fram. Svettiga, trötta och hungriga. De fick bädda åt sig i stallet. En urgröpt grotta av sten. Och där får också Maria lov att föda sitt barn. Att inte få plats, att erbjudas ett sämre alternativ, kan skapa en alldeles speciell känsla av obehag. Om det handlar om rent praktiska saker, som att vi kom för sent, alla biljetter var redan slutsålda, ja, då kanske det bara är besvikelse och tankar om att jag skulle ha köpt biljetter igår som gör sig gällande. Finns det däremot en groende misstanke inom mig om att det egentligen finns en annan outtalad orsak till varför jag inte fick plats? En orsak som har att göra med vem jag är, var jag kommer ifrån eller hur jag ser ut. Då blir känslorna genast mycket svårare att hantera. Befinner jag mig i ett relativt tryggt och känt sammanhang kan jag förhoppningsvis säga ifrån. Så här vill jag inte bli behandlad. Är jag däremot på något sätt beroende av den som står i dörren och säger välkommen eller nej det är fullt? Och dessutom har varit med om liknande situationer flera gånger förut. Då kanske jag känner skam. Och frågan väcks om det är mig det är fel på. Jesus visar många gånger på att Guds skapelsetanke är att alla ska få plats på sina villkor, oavsett. Gud har redan gett allt och alla han har skapat en plats. Så idag, den 8 december, får vi fundera på hur vi kan ge och skapa plats. Får jag plats? Ger jag andra plats och utrymme utifrån deras villkor? Kan jag, kanske tillsammans med någon annan, bjuda in och göra plats för någon som står utanför och knackar på dörren? Inte för att vara snäll. Inte för att jag tycker synd om människan i fråga, utan för att alla har rätt till sin plats och att Gud har gett mig och dig i uppgift att visa på hur Gud ser på sin skapelse. Och med olikheter runt matbordet så blir samtalet oftast mycket roligare och mer spännande. Vi får be. Gud, du som vill att jag ska finnas. Du som vet att jag är jag. Du förstår mitt hjärtas längtan och är hos mig natt och dag. Din är jag och all din kärlek får jag varje andetag. Amen. Och så får vi be om Guds välsignelse. Gud välsignar oss i namn av honom som kommer till vår längtan. Konungen av hoppet. Och bäraren av Guds kärleks ljus. Amen.